Vi ska ju strax ge oss iväg då i Hjälmare kanal. Och Hjälmare kanal är ju Sveriges äldsta konstgjorda vattenväg som fortfarande går att färdas på. Det är en kanal som förbinder då Hjälmaren med Mälaren. Och gör då att örebroarna, där vi kommer ifrån, har förbindelse då med Stockholm och även med världshaven. Och den här kanalen var klar redan 1639. Det har ju skett en del stora ombyggnationer genom åren. Och riktigt där vi ligger nu åkte man inte då på 1600-talet, utan man gick några hundra meter till vänster om oss, eller på babordssidan här. Man kan ju se några gamla ekar här en bit bort där på sidan här, och på andra sidan då åkte man då. För då var vattennivån i Hjälmaren som vi har bakom oss här nästan 1,8 meter högre. Och då var den här Nordholmen som vi kom med bussen till faktiskt en ö i Hjälmaren. Så är det ju inte längre. Man genomförde en stor sjösänkning på 1880-talet där man då sänkte sjön för att man skulle få ny odlingsbar mark runt sjön och bli av med besvärliga översvämningar. Och det påverkar ju kanalen en hel del. Så man byggde den här slussen här vid Nordholmen och grävde sig igenom lite grann i själva den tidigare ön då, som hade blivit en bit av fastlandet. Så att vi ska ju i varje fall färdas hela kanalen ända ner till Arbogaån, som är också en del av den här förbindelsen mellan de här sjöarna. Så vi ger oss iväg in i kanalen. Och då bara några 100 meter bort här så kommer vi in i samma sträcka kan man säga som man åkte då på 1600-talet då. Men vattennivån var ju högre då. En bit in i kanalen. Vi kommer ju att servera lunch framåt 12-tiden någon gång. Och det kommer vi att ropa ut till högtalarna så att ni inte missar den. Så ni kan ju vara ute tills vi säger till. Kanalen är ju 14 kilometer lång ungefär. Och har ju sammanlagt 9 slussar. Den 9:e slussen har vi precis lämnat. Det är ju en nivåsluss enbart den här som vi låg i. Nordholmslussen som den heter. Den är ju till då för att reglera vattennivån här i kanalen numera. Så att det inte svämmar över. För efter den här sjösänkningen då så grävde man ur kanalen en del så att det var tillräckligt med djup. Och sen ville man ju inte att de här åkrarna som man fick fram här då efter sidorna här svämmar över om det blir högvatten i Hjälmaren. Och då kan man reglera det då med den här Nordholmsslussen. Men nu har Hjälmarens vattennivå blivit så låg så att den inte behöver användas. Men vi har 8 slussar framför oss. Och de ligger en ganska långt bort härifrån. De ligger i slutet på kanalen. Så vi ska först åka igenom ett fint jordbrukslandskap här. Ja, vi kan ju ta lite om kanalens historia nu när vi färdas här. Det var Gustav II Adolf då som bestämde då att man skulle bygga den här kanalen. Det gjorde man redan då 1629. Man hade göra ett 10 år. Det var ungefär 500 man som var med och byggde kanalen. Man hade bland annat hjälp av soldater då från Sörmlands regementer och också
kontrakten här. Man kunde ju vara med och bygga kanalen då så att man göra stridstjänstgöring. Det var också bergsmän från Skinnskatteberg. De hade ju erfarenhet av gruvdrift och visste hur man skulle spränga bort berg då utan dynamit. De eldar ju på berget och kastar på vatten då för att kyla ner det så det skulle spricka. Det finns ju faktiskt något som kallas Bergskanalen som vi kommer igenom sen, där en sträcka av nästan 5 kilometer som bara går rakt genom berget. Det var ett mödosamt jobb. Sen sägs också att de kunde ta ryska krigsformer. Det här har ju varit en viktig transportled genom åren. Redan på 1600-talet då så var det ju faktiskt järnet då som man ville kunna frakta från Bergslagen bland annat. Som man ville få ut, och då lastades det där i Örebro i segelskutor och sen kom det här genom kanalen och vidare ut i Mälaren och sen så småningom i Östersjön och vidare ut i världen. Det var en viktig exportvara och en stor anledning till att man genomförde det här kanalbygget. Men det har ju fraktats alla typer av varor som behövdes särskilt uppe i Örebro. Även de varor som man producerade där borta i Örebrotrakten och runt Hjälmaren. Det har varit spannmål, det har varit ved, det har varit mycket skor och andra varor. Det har även gått tankbåtar med olja upp till Örebro oljehamn. Båtar med kol upp till gasverket. Och sen har det varit en gullig passagerarbåtstrafik också. Vi hade 4 stora ångfartyg som gick mellan bland annat Örebro och Stockholm. Och där tog ju både last och passagerare. De mest kända var ju kanske Örebro 1, 2 och 3. Och sen fanns också ett ångfartyg som heter som den här båten då, Gustav Lagerhjälpe. Det ångfartyget hade i sin tur tagit namnet efter en landshövding och han var även riksdagsman från Sörmland. Och den gamla ångfartyget på Gustav Lagerhjälpe, den båten trafikerade Örebro Östersjön ganska ofta, så det kanske var därifrån tog ett namn då som någon från Sörmland. Vi har ju döpt den här båten efter landet. Det var en stora tvåsiga ångfartyg. De tog ut sydösten helt upp för att komma. Den där trafiken försvann på 50-talet. Sista passagerarångaren gick 1957 då till Stockholm. Den sista lastbåten här, den gick 1969. Och det var de här tankbåtarna till Örebro oljehamn som höll på allra längst. Nu för tiden är det en turistled kan man säga. Det finns ett par passagerarbåtar som går här och sen kan det vara en 600 fritidsbåtar kanske på ett år som går igenom här. Som vanligt så har vi en eller ett par hägrar som flyger framför oss här. Jag är lite nyfiken av den om vi kan flytta sig lite grann när vi närmar oss. Det är en sanering, titta lite på oss här. De här markerna vi har nu bredvid oss här och haft en stund här, det är ju gamla
sjösänkningsjordar då som man fick fram då när man sänkte Hjälmaren på 1880-talet. För innan då sjösänkning så hade den här delen av kanalen då Hjälmarens vattendjup. Det fanns inte den här motståndslusten. Så det här var ju kanske mer eller mindre lite sjö, stora sträckor här. Och man har ändå fått grävt sig igenom på många ställen här. Sen i samband med sjösänkning då så blev det ju till att gräva rätt mycket mer här. Båtarna blev ju också större med åren. De här första segelskutorna som gick genom Hjälmar kanal var inte speciellt stora. Det indikerar att de har påbörjat broöppning. Det var ju bra. Då blir vi tidiga igenom här i varje fall. Kan vi fortsätta strax här. Den här bron är en del av vägen mellan Arboga och Stora Sundi. Man passerar Västermo på vägen då. Det heter Väröltabron. Och det är slussvakten nu som sköter det här. Förr i världen så bodde det ju en brovakt här. Och det bodde dessutom en slussvakt vid varje slusstrappa. Men så funkar det inte idag. Utan idag så kommer det då en slussvakt och följer båten genom hela kanalen då. Sån här kanal där uppe vi bor. Ja. Älmsta. Älmsta, ja just det, där har jag varit. Ja, vi har sommarställe på Vätö. Så att, Har ni? ja, så vi brukar ibland åka upp till Vi har Älmsta. också sommarstuga. Var då någonstans? Norrveda heter det. Mot Grisslehamn. Ja, ja. Vi bor i Älmsta sen. Ja, bor ni i Älmsta udde? Ja. Jajamän. Ja, det ser jättefint ut där. Det är bästa boende jag har bott i. Ja. Vatten på bägge sidor. Ja, just det. Ja. Jag sitter på balkongen och segelbåten. Ja. Och vi gör ju hamn också. Ja, just det. Du tycker inte det är, ja, man är inte kanske rör på, de har servicen i Älmsta kanske, affärer och sånt där. Ja, vi har ju NIA och vårdcentral och tandläkare och bibliotek. Det är inte så mycket. Nej. Sen har vi ju något hem. Ja, just det. Men jag tänker, det tar en stund att åka in. Ja, Ja. nej. Ja, det brukar ju vara det. Sen är det väl Älmsta natta här om en vecka. Det brukar ju vara jättemycket. Ja. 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 Det står ju inte still. Nej. Roligt, nej. Nej, vi funderar väl också om man ska sälja hus. Ja, det är inte farligt. Nej. Är det bra förening? Ja, stabil sköt. Ja, det är ju viktigt också. Ja. Nej, det kan man väl. De bor väl många i hus då. Ja.
Ja. Men annars är det väl många seniorer såklart. Ja. Jo, för man vill ha ett bekvämare boende. Ja, här på styrbordssidan har vi gamla brostugan. Ja, Idag är ju där en privat bostad. Så är det med alla de här arbetarbostäderna som fanns. De har sålts ut utav kanalbolaget. Det heter ju Hjälmare kanal AB, bolaget som driver kanalen. Och det är ju ett dotterbolag till Sveaskog då, som är statens skogsbolag kan man säga. Ja, det är centrum. Så det är statligt vatten vi seglar på. Så man måste till Täby om det ska. Förr i världen så var det ju en hel del privata ägare i kanalen också. Staten var ju inblandad. Det fanns också rederier och företag som hade aktier i kanalbolaget. Hur vi ska bo, men än så länge bor vi kvar i huset. Ja, men det hus och sådana ställen. Det var ju en väldigt viktig transportled och allra bäst ute på kanalen på 30-talet. Det byggs ju mycket kring Täby centrum, men jag är lite tveksam till om jag vill bo. 1939 så var det över 2400 fartyg som gick igenom kanalen här. Den sjönk så ganska drastiskt och det blev utkonkurrerat utav järnväg och lastbilar och personbilar också för den delen. Men det var ett vanligt sätt att åka till Stockholm förr i världen. Det var här båten här, Örebrobåtarna, de gick ju faktiskt på natten genom kanalen här. De startade på kvällen i Örebro och sen tog den drygt 3 timmar över Hjälman och sen kom man ut i kanalen och var framme i Stockholm på morgon. Det var väl en resa på knappt 12 timmar. Och nu som kanske är från Stockholmstrakten, många kanske minns de här Örebrobåtarna. De var ju till då på norr Mälarstrand. Jag tänker mest ut som man bakstäder även. Ja, jag vet inte. Det känns ju sådär. Det här är vårt dricksvatten. Ja. Går inte det här ut i Mälaren? Går ut i Mälaren så går det in i Stockholms dricksvatten. Nej, det är väl det att det ser grönt ut för det speglar sig alla grönt. Jag tror det här vattnet är riktigt rent. Ja. Mm. Kaffefilter på det här och du kan nog dricka det utan problem. Ja, bara det finns ett litet flöde i det. Så. Jo, men det är just det. Det är det vi ska ha kaffefiltret till, att få bort det här gröna. När segelskjutarna kom här då, ända fram till 1800-talet mitt i varje fall och lite längre då innan man tänkte Hjälmaren, så ville man kanske veta att det var fullt djupt i kanalen här. Det var ju samma nivå som i Hjälmaren så här långt in. Och Hjälmaren var oreglerad på den tiden, så det varierar ju en hel del mellan vår och höstkanter då. Och man hade ett par stenar här faktiskt man kollade på för att kunna mäta av djupet när man kom här i kanalen. Det kallas Arninge märke. Och tittar man ut här på styrbordssidan då, höger sida då, alltså i färdriktningen, så kan man se en sten som det är
lite rödfärg på toppen och så sitter det en liten sprint där också uppe. När vattnet stod upp där sprinten sitter idag, då var det fullt ljus i kanalen. Nådde det inte upp dit så hade man en stenhäll som ligger alldeles bredvid där det var bara ett antal hål. Och då kunde man läsa av ljuset där. Och var det inte tillräckligt ljus så fick man väl gå med mindre båtar eller mindre last åtminstone. När de där stenen översvämmade då visste man att det fanns ljus i varje fall. Det kallas aningen märke, men det har ju ingen funktion längre. Idag är ju Hjälmaren lite bättre reglerad. I samband med den här sjösänkningen så gjorde man en stor damm då i början på Eskilstunaån. Så att det är via Eskilstunaån som man tappar ur Hjälmaren. Hjälmaren sträcker sig från Örebro i väster till Eskilstuna i öster. Och där i öster då så tar Eskilstunaån vid och sen rinner vattnet då genom Eskilstuna och sen via Korselaån ut i Mälaren. Och den vägen går ju inte färdas med båt, men det är där vattnet rinner ur när det blir för mycket. Här i kanalen går det ju bara båtar kan man säga. Men innan Hjälmare kanal byggdes då på 1600-talet så tog man faktiskt lite båtar via Eskilstunaån ut då. Men det var rätt besvärligt där, väldigt strömt och man hade inga riktiga slussar där så att det var till att ta båtarna landvägen ner ut. Så det blev ett stort lyft för trafiken när Hjälmare kanal kom till då på 1600. 1949 var det ju som det var färdig då. Den där dammen i Eskilstuna då kan man ju då se till att Hjälmaren håller en någorlunda konstant nivå då. Och sen har man ju då Nordtångsbussen som ser till då att kanalen i princip håller samma vattennivå året runt här. Ja, jag nämnde ju tidigare att vi skulle gå igenom en bergskanal här. Den har vi alldeles strax här framför oss. Det är ju en sträcka på ungefär 1 kilometer som man stött på då som det nästan bara var berg att gå igenom. Det var ju ett besvärligt arbete på 1600-talet. Ingen dynamit och inga maskiner hade man ju. Så det var ju till att ta till de här bergsmännen då. De fick börja elda här och kasta på vatten och packa bort sten bäst man kunde. Sen sägs det att man hade de här ryska krigsfångarna till hjälp då. Det blev en ganska smal sträcka. Så smal så att det går inte att mötas här med större båtar i varje fall. Men på grund av det då så ordnar man då med signalvakter och här uppe på styrborsidan då så kan man se södra signalstyren. Det finns en motsvarande i andra änden av den här sträckan. De här då fick se till att stoppa båtar då när det var möte på gång. Idag så sköts det där utav slussvaktarna. Vi hoppas att de har tänkt rätt här då, för det är väl en del båtar på gång genom kanalen idag så att vi inte möter någon här. Stugan ligger i sin kuppen här och det är en väldigt trevlig sommarstuga. Och som ni ser så blir det lite smalare här och det kommer att smala av ytterligare lite längre in i den här sträckan då.
Ja, men De här segelskutorna som kom här då innan man hade uppfunnit ångmaskinen, de fick ju dras fram då stora delar av kanalen och särskilt här i Bergskanalen. Det här ligger mitt ute i skogen då. Och det finns ju rester av de här dragstigarna då som man kan se då efter kanten här. Framförallt på styrbordsskivan kan man se den emellanåt. Där gick man med hästar och oxar, drog båtarna fram. Så småningom så kom det ångfartyg och de första ångbåtarna som gick här, det var hjulångare. Det fanns i alla fall 2 ganska stora hjulångare som trafikerade mellan Örebro och Stockholm. Sen kom det ju då propellerdrivna fartyg. Gick det lite enklare att ta sig igenom kanalen. Här drogs det också då mycket pråmar genom kanalen. Det var en boxerbåt med 6-7 stora pråmar, kanske med ved efter eller spannmål. Det var ganska vanligt. Jag på fågeln, men det är en rovfågel i alla fall. Den är för liten för det. Den är för liten för att... Nej, de vilda är inte lika vanliga. De är mycket goda. Ja. Det är samma med hallan. Det bästa som finns är vildhallan. Ja. Men det hittar man inte heller alltid. Ja, det är jättegott. Men jag tror det är för tidigt. Hallarna brukar vara slut på julen. Ja. Ja, de är inte klara än. Jag smakade igår. De var ganska sura. De var ganska sura. Ja, men de behöver sol tror jag. Ja. De är stora och fina, men de behöver sol. Ja, som ni ser så är det ju kanske inte så lyckat om man får möte med någon större båt i varje fall här. De hade på senare år då en telefonförbindelse mellan de här 2 stugorna, faktiskt en av de allra första i Sverige. Men innan dess så fick man väl bestämma i förhand då vilka tider man skulle släppa båtar igenom och försöka hålla lite koll på att de har gått igenom. Ja, de skickade röksignaler kanske.
skicka en löpare. Skicka någon. Man kan ju förstå att det i alla fall var inte så alldeles enkelt att göra den här kanalen och att det gick åt mycket folk då. 500 man höll ju på i 10 år och kämpade med kanalen. Ja, man vet inte hur det ska se ut. Precis när vi lämnar då Kroksjön och snart får gå ut på Kvarnsjön istället så har vi en liten ö här på styrbordssidan. Växer några stora pallar på den där. Den där heter Lycksalighetens ö. Och det sägs att en av soldaterna då som var med och byggde kanalen här hade en liten romans med en av tjejerna från trakten och sen träffades de ofta på den där ön. Det fick sen namnet Lycksalighetens ö. Och då går vi alldeles strax ut på Kvarnsjön. Det är den största sjön i det här kanalsystemet. Men det tar inte så lång tid att dra över den. De slussarna var lite mindre och man hade väldigt stora driftstörningar i de där slussarna. Svenskarna var inte så väldigt bra på att bygga slussar på 1600-talet och det var ofta ras och de fick ta båtarna bredvid slussarna på land ibland. Så att på 1820-talet då så kom Valfasson Claesson då. Han var ju med och byggde Göta kanal. Han kom med förslag då att man skulle bygga nya slussar. Och då la man då en liten kanalfåra bredvid den gamla då. När man byggde de nya slussarna och de var färdiga då 1829. Och då fick man då både större och bättre slussar. De här funkar alldeles utmärkt än idag då. De gamla slussarna och den fåran då finns ju kvar, men slussarna är bara ruiner idag och den sträckan är utsett i fornminne då. Här har vi också på babelsidan den gamla kvarnen
Den var i drift fram till 1970 ungefär tror jag det var. Och man vet att det har funnits barn där ända sedan 1700-talet i varje fall. Det har varit restaurang och café i den där byggnaden också i några tillfällen. Men nu står det tomt där. Och det finns ju nu sammanlagt 8 slussrum framför oss här. Tänkte vi slussa ner i det första här då innan vi börjar med lunchen. Ni ser hur det går till utifrån här. Och alla slussarna här i kanalen är ju handdrivna. Och de ser ju ut som de byggdes på 1820-talet. Se att det ligger lite fritidsbåtar i slussen här så vi kommer att få vänta lite grann. Ja, då var vi nedslussade i Hällby slussar här då. Jag ska sakta smyga vidare mot nästa slusstrappa. Fina ställen. Och där står man. Jag kan tänka mig att det är nybyggt fast det ser gammalt ut. Det är gula där. Ja, vad fint. Eller uppbyggt. Ja. Jag vill hjälpa pappa sen att kadda upp om vi ska bygga till på Väter. Men jag tror att det kanske är en bra grej. Jag tror inte att vi förlorar på det i alla fall. Jag tror inte det. Jag tror du? Jag har ingen aning faktiskt. Nej. Det är ju ditt egentligen. Du kanske inte vill ha det tillbyggt. Nej, men för han får ha sin man cave där så kan kanske vi tagga ner Roselunds eller Furulundsvägen till något lite mindre. Jag vill gärna bo i Kragstad faktiskt. Jag skulle vilja ha ett sånt här gult litet med garage. Det skulle vara perfekt. Det skulle egentligen vara bra till dig också. Sånt. Jag vet inte vad de säljs nästan aldrig. Så att, vet du varför jag tror det är nytt? Om man ser på taket och takkuporna där så känns det inte gammalt. Utan det har liksom fel balans. Man har bytt i gammal stil men det är inte... Om du tittar på hur tomten ser ut så kan det ju vara så att det har legat ett hus som sett ut ungefär så där så har brunnit. Det kan det. Ja. Snacka växthus. Det måste vara häftigt. Det är ju sådana verkligen som man kan bo i. Ja, vi kommer ju passera en herrgårdsliknande byggnad här på, som vi får på styrbordssidan. Den byggnaden då är faktiskt helt ny, har väl inget direkt namn.
Det är en av företagarna här i Arboga som har byggt en riktig lyxvilla, tänkte jag säga, nästan här efter kanalen. Jag sa ju det. Den var ny. Med fin utsikt här. Det är synd att de inte kopierar ett äldre hus då. Får det rätt. Men det har ju ingen balans liksom med de där konstiga... Titta, nu möter vi. Spännande. Titta, nu möter vi en båt. Jag är så tvungen så länge jag hade fram telefonen innan de passerar. Oj, det verkar som vi går rakt på varandra. Och då kan vi Nya hjälmar. gå vidare mot Säby slussar här då. Så nu har den andra båten gått igenom där också. Men jag vet inte hur man gör det. För att få lite närmare. Och Säby slussar är ju en dubbelsluss som jag sa. Där det ska ner ungefär 5 meter då. Oj, vad större än våran. Hej. Det kanske är samma modell. Det här verkar större. Det är tur att vi inte mötte den i det där smala då. Det hade inte gått. Vi tar väl bilen och tjejen här igen. Ja. Man får slänga på båten. Det kanske, nej just det, där stod det kronprins, ja. Vilken Oscar? Ja, då har vi gått in i Säby slussar här. Vi passa på att gå ut och titta lite grann. Här ska vi slussa ner ungefär 5 meter då i 2 steg. Och här har vi ju på babordssidan då den gamla slussvaktarbostaden som har blivit skrothandlarbostad, skulle jag vilja säga. Det ser inte så väldigt trevligt ut i trädgården där. Ja, han har väl ett antal projekt. Jag tänker. Det kan inte... Ja, ja. Nej, hon
verkligen fick kämpa där. Åka ner där. Ja, det är ner där. Ja, du. Ja. Fast först ska det väl höjas lite vatten i den då. Sänkas här. Jag släpper ju på i den nedre. Ja, det är nog några gånger om dagen. Nu öppnar hon ju luckorna här, för nu funkar vi. Nu funkar det här. Den går bak den andra, tror jag. Men jag låter väskan stå kvar här. Ja. Likadant som en vatten. Nej, jag menar inte att det var vatten. Snart kan öppna dammluckorna här och kanske göra det. Sen ska hon öppna här för riktigt köra ut i nästa bassäng. Vi måste ner på samma nivå. Ja, det är genialiskt egentligen. Det är väl så, om man har lekt mycket med vatten så har man väl kommit på det här. Häftigt faktiskt. Idag är det här en igångsättning. Ja, det är det. Ja, vi har ju bråttom. Men det är ju genialiskt för att snacka om miljövänligt. Det här är ju bara att använda naturkrafterna egentligen och lite mänsklig kraft. Nej, det var ju inte det. Fram på din plats här. Jag tror att du stod där förut. Ja, men snart. Ja. Har du hårt arbete? Men det har de jobbat på. Ja. Nej, då kommer vi inte få klättra. Då vi klättra upp. Slänger ner en rep. Jag tror att mekanismen funkar. Nu händer det saker. Sesam öppnade.
igen och slussar också. Det finns det bara en slusstrappa kvar. Gravudsslussen, det är där den kommer att gå av sen här. Så småningom. Vi har en liten bit kvar dit. Och smyga sakta mot det stället också. För att innan dess så har vi en bro också som vi måste igenom. Och det är E20-bron kan man säga. Gravuddsbron heter den ju egentligen. Och det är E20 som går rakt över kanalen. Och den måste ju öppnas då, så vi ska stänga av den vägen en stund. Ja, då har vi E20-bron framför oss och vi väntar på broöppning. Sen när vi är igenom den, då är vi i princip framme då. Vi kommer ju att förtöja då i den här Gravuddslussen där. Men vi kommer inte slussa ner er i den då, för att då blir det väldigt svårt att komma av båten. Men ni kan ju titta lite på den från land sen också. För det är ju en dubbelsluss ungefär som den i Säby då, kan man säga. Tittar man ut på sidan här då, så kan man en bit bort se på andra sidan åkern då lite träd ståendes där, nästan som en allé. Och där går den gamla slussfåran, den som var på 1600-talet då. Idag är det som ett större dike kan man säga. Det är lite vatten som flyter igenom. Men det är väl mest lämpligt för en kanot kanske att gå där. Och den kanalen var ju smalare från början också än vad den här delen är. Båtarna var ju inte så stora då på 1600-talet. Och tittar man på de där slussruinerna som finns efter den vägen där, så ser man ju också att de var rätt mycket mindre än de här som vi går igenom idag då. Men funktionen var ju ungefär densamma som i de här då. Den här bron vi har framför oss då, den byggdes 1973. Men man byggde E20 här. Och på den tiden så fanns det ingen yrkessjöfart kvar här. Den sista fraktbåten hade gått 1969. Och Vägverket då tyckte att det var ju väldigt onödigt att bygga en öppningsbar bro här då, eftersom det kostar ju mycket mer och sen ska den ju underhållas och sådär och öppnas. Så man beställde en fast bro här och var väl i princip nästan på gång och skulle börja bygga den där. Då fanns det en liten envis skeppare, han var gammal tankbåtsskeppare utifrån Stora Mellösa. Han hade ju kört här med tankbåtar och han tyckte det där var för jäkligt att de skulle bygga en fast bro här på 2,5 meters höjd. Så att envis som han var så åkte han och hyrde en båt, en liten passagerarbåt, och satte igång då att köra mellan Örebro och Västerås i reguljärtrafik sommaren 73 där. Och det var ju inte bättre än för Vägverket att de fick beställa en ny bro, en öppningsbar istället. Och det är vi ju kanske rätt så glada för idag. Men det var jättevanligt på 70-talet att man byggde igen de här gamla vattenvägarna, för att då var ju i stort sett all sån här gammal frakttrafik nedlagd. Och det gjorde man bland annat upp till Arboga, så det kan vi inte komma ända in i stan längre. Och likaså upp till Eskilstuna till exempel. Det var ju samma sak där, att man byggde låga broar. Men den här kanalen klarar sig med nöd och näppe tack vare den där gamla tankbåtsskepparen då. Och idag så ser man ju värdet på ett annat sätt av de här lederna nu, så att man har ju faktiskt byggt fler broar efter det här. Och sån här passagerarbåtstrafik räknas ju som yrkessjöfart, så att man stänger ju inte igen då för oss här då.
Ja, då ska vi strax lägga till här då i Gravudslussen här då. När vi har gjort det så kommer vi ställa ut våran lilla trappsteg här då så att ni kan kliva av och kan ni titta lite på slussen här och eran buss ska väl förhoppningsvis stå här någonstans på parkeringen. Det är ju på styrbordssidan vi kommer lägga till här så att ska se om de kommer fram och förtöjer här. Och då om man tittar framför oss här då, framför den här slusstrappan då, så ser man ju Arbogaån faktiskt då som ligger här strax framför. Och den som jag sa kommer ju från sjön Bäringen och flyter förbi Arboga och sen ner mot Kungsör, och då när man har gått igenom Kungsör så är man ute i Mälaren då och kan fortsätta mot Stockholm eller vart man nu vill.